Alec, två formstarka lagspelare, 1-1 inför en stor publik. Statistiken säger 5-15 är hörnor, avslut 6-20, 1-1. Ett rättvist resultat enligt dig? Nej, orättvist. Malmö är mycket bättre, hade fler klara målchanser och var ett bättre lag idag. Men det sköna är det att det är skitsamma, för att det har funnits matcher när vi har haft så här och vi har fått stryk. Så att vi behövde en poäng för att vara helt säkra, och nu har vi tagit den, och vi gamblar lite med skador idag och spelade med några skadade spelare därför att det var så pass viktigt att få den här poängen. Så att ja, vi är nöjda med poängen, men vi var inte nöjda med spelet. Vilken snabb analys har du annars på matchen? Man kan säga att det kändes som att det var två olika halvlekar från Gais-lägret sett i alla fall. Vi var ju något bättre i första halvlek, men att vi var inte riktigt så där som vi har varit, som Gais har varit på slutet, och spelade lite för mycket med få tillslag och gjorde att vi tappade bollen väldigt mycket. Vi är ändå en okej första halvlek, frustrerade dem lite, men att andra halvlek är inte bra alls, och vi måste lära oss att spela av på ett bättre sätt. Nu gav vi egentligen bort bollen hela tiden, de fick anfalla och anfalla, så att det var ju en tidsfråga till de skulle göra mål, och det är någonting vi måste förbättra. Känslan säger annars när vi då får tag på bollen och på anfallsytan och håller fast den, så skapar ett visst tryck. Är det något du vill ha uppfattning om, och vilka andra saker vill du lyfta fram då mer än det? Ja, det är ju så att om vi klarar att få lite passningsspel och hitta Wanderson i rätt ytor, så är vi ju alltid farliga, det vet vi. Men vi gör det alldeles för sällan i andra halvlek, och det frustrerar mig jättemycket, för att vi måste klara de här grejerna. Det är liksom det är ABC fotboll på passningsspelet och rörelsen och tankeverksamheten. Men vi var lite blockerade idag, och det var, jag tror att alla kände att det var väldigt viktigt med en poäng. Och vi har släppt in lite mål på slutet, och det gör väl också att det är lite ängsligt. Så att målet kommer ju sent igen, och ja, nästa år så ska vi träna en sekund längre på varje träning, så vi klarar av att hålla i ledningarna. Alec, några korta. Hattis första match som mittback. Mittbackspelet är då där. Ja, jättebra, stabilt, går in och visar pondus precis som vi hoppades, och nu har vi fått ett kvitto på att vi har en mittback till nästa säsong. Senast Kalmar körde du Romarinho idag, Ruben från start på balansrollen. Hur tycker du funkar för Ruben här idag? Ja, han är helt okej, han är stark och bryter bra och så vidare, så att han gör en bra match, men jag trodde nog på lite bättre passningsspel då mellan han och Mårtensson som är våra speluppläggare. Men att på det stora hela en helt okej fight. Även uppdatera, jag såg att Rickard Spång kom på kryckor här idag. Vad är det som har hänt där som inte har kommit ut med på hemsidan riktigt än? Han vrickade foten igår på träningen och är väldigt tveksam till fortsatt spel den här säsongen. Vi hoppas att gudarna är med oss, att vi får med lite spelare, men det ser tufft ut just nu. Det är många som är borta och förmodligen kommer vara borta på måndag, men att vi får skaka i rockärmen, för vi har en del bra spelare nu som inte har fått vara med och som är på bänken, så att det blir kul att se. Du nämnde det på presskonferensen, en poäng idag, mer eller mindre ett säkrat nytt kontrakt allsvenskt. Vad blir det viktigaste nu de två återstående omgångarna? Det är att vi ska spela bättre och försöka ta 6 poäng. Vi är inte nöjda med att bara hänga kvar, men att sådana blir vi, så har vi klart blivit nöjda med det. Men att vi ska försöka ta 6 poäng och komma så högt vi kan. Gött mos, Alec. Tack för idag. Tack.